Vad är det? Oj, oj. Är du Harrison? Ja. Ja. Vad är det? Oj, varmt. Det är varmt. Det är en blåsa. Men du kan ha din hand där, det är okej. Nej. Ja, nycklar, det gillar vi. Det här var roligt. Ja. Aj, aj. Men hörru morfar, fattar du inte att han vill sitta där och köra? Ja, men jag har ingen nyckel. Ja. Däcket är ju roligt. Ja, gå bilen. Okej, vi går ner. Ska vi gå tillbaka? Ja, brorn är där borta. Bilen är där. Och vi säger hej då till bilen. Ja. Ja, hej då. Hej då. Mamma! Ja. Ja, men jag har ingen nyckel. Almost getting warm. Säg hej då. Vi säger hej då till Brombrom. Ja. Hej då. Säg hej då. Ja, mamma.